Vet ni vad jag fucking hatar? Flugor! Finns inget fucking drygare än flugor. De bara kommer ifrån ingenstans. Helt plötsligt är de i mitt rum, mot mitt fönster, på mitt ben, på min skärm, över fucking allt. Och gör allt de kan för att irritera mig. Hela tiden. Precis när man tror att ett liv är bra och att man kan leva och att det finns fred på jorden och goda människor här i världen, så kommer en fucking fluga. En fucking fluga och förstör allting. Nästan varje kväll när man ska sova så ligger man där, nu ska jag äntligen gå och lägga mig, vad mysigt det ska bli. Och så hör man det här. Jag bara, jag la mig precis, kan du kanske dö? När man väl reser sig upp att döda den här flugan så är det alltid så, alltid, att de är borta eller tysta eller någonstans. Jag bara, var tog du vägen? Så går man lägga sig igen. Och då är den jäveln tillbaka. Nu finns det några utav er som kanske säger, men Caspian, myggor är faktiskt drygare för de suger blod och du får myggbett som kliar irriterande och de surrar lika förjävligt och ja, I disagree. Myggorna har ju i alla fall en anledning att vara dryga små monster. De behöver blod för att föröka sig och så vidare och det är därför de håller på att harassa oss. Man bara, okej, flugor är bara dumma i huvudet, de bara finns av ingen anledning. Såklart så är det väl bra att flugor finns för att de ska bli uppätna av typ fåglar eller någonting annat så att fåglar kan leva, så att I know it's all kretslopp and stuff. Men de här flugorna som är i mitt rum och irriterar mig på natten, de kanske bara kan fucking själv dö när jag...